Utgångspunkten för det här samtalet är Rådströms bok, boken. Och den finns till försäljning här nere efter seminariet. Och då kan säkert också Niklas signera den, kan jag tänka mig. Sen finns också en bok som det inte samtalet handlar om, men som Caroline har skrivit och som just har kommit ut. Den finns också till försäljning här nere. Den kan också signeras. Sen finns ytterligare några böcker. Varmt välkomna och varsågod. Tack så mycket. Ja du Niklas, jag ser fram emot det här samtalet också. Vi har mötts ett par gånger tidigare och jag har känt mig så stimulerad av att få prata med dig. Har du läst Astrid Lindgrens Madicken? Det var länge sedan. Det var länge sedan, men okay. Ja. Jag ska påminna dig om en sak. För att det var länge sedan jag läste också. Men jag satt och sippade och gjorde sådär mellan kanalerna. Och så kom jag in på det var nog Barnkanalen förresten jag kom in på. Jag trodde det var Kunskapskanalen och så kom jag in på Barnkanalen. Och då ser jag Madicken och Elisabeth, tror jag den lilla flickan heter. De är väl 6 och 10 år eller något sånt där. De ska läsa Leka Moses i vassen. Och hon, lilla flickan, placeras i någon stort tråg den stora flickan klär sig i slöja och pärlor och är prinsessan och ser Moses i vassen. Och sen händer det där som att de ingår i lekens kontrakt. Nu leker vi Moses i vassen och spelar det. Men så händer något, den stora flickan får syn på Abbe på bryggan och då börjar hennes hjärta klappa lite och då slutar de leka. Nästa dag är de på utfärd och flickorna börjar leker Adam och Eva. Och då sa, du får vara Adam. Nej, jag vill inte vara Adam. Och det kan man ju förstå att hon inte vill. Så att hon fick vara ormen och så leker de Adam Adam och Eva i paradiset och går in i lekens kontrakt. Och det där att leka, det måste man veta vad det är för någonting. Och det måste man tycka är roligt att leka. Annars ska man inte läsa den här boken. Niklas bok. Man ska inte läsa den. Man ska inte ge sig på boken. Om man tror att en flod ska rinna upp i bergen och rinna ut i havet. Om man tror att födelsen kommer före döden. Om man tror att det inte finns några, man inte kan leka med lejon under sängen. Om man inte ställer upp på lekens kontrakt, då fattar man inte mytens språk. Och nu ska jag fråga dig. Säg lite hur du uppfattar mytens språk och lekens språk. Och det som hör ihop däremellan. Det var ingen liten fråga. Nej. Och dessutom har jag sagt åt honom att han inte pratar för länge. Så det... Men det är lite kul att du nämner i samma mening lek och kontrakt. Kontrakt upplever vi ju som väldigt strikt och ordning och man ställer upp tydliga regler. Ofta är ju lekens funktion är ju regelskapande. Och jag tänker mig att många av de mytiska berättelserna har just den funktionen, om vi ska utgå från så som du formulerar frågan. Att man har skapat de här berättelserna för att gestalta på ett lekfullt och fantasifullt sätt någonting som är sant, och sant på ett sånt sätt så att det nästan kan sättas upp som regler för oss. Du nämnde Adam och Eva, paradismyten. Det är väl liksom den av de bibliska en av de bibliska berättelserna som tydligast har den där mytiska karaktären. Ni vet historien. De första människorna, Adam och Eva, de är förbjudna att äta av kunskapens träd. De lever i en tillvaro där de har alla behov tillfredsställda. Men de får inte äta av kunskapens träd. Och det, i det ögonblick de gör det så blir de fördrivna från paradiset. Det är ju en berättelse som har allt det här av mytens karaktär. Man brukar säga så här att när vi berättar om det som har hänt så är det historieskrivning. När vi berättar om det som inte har hänt så är det fiktion. Men myten har den karaktären att det spelar ingen roll huruvida det har hänt eller ej. Utan det är något som händer var och en av oss hela tiden. Och
får jag bara avsluta? Nu blev jag lite lång. Och det är precis det som är med, som händer i paradismyten. Alla våra liv börjar i ett tillstånd när vi har alla behov tillfredsställda. Vi har närhet, värme, föda. Och så kommer vi ut i livet och som spädbarn och förhoppningsvis om vi får en bra början har vi fortfarande behov tillfredsställda. Men sen upptäcker vi skillnader mellan ljus och mörker, varmt och kallt, ont och gott, mättnad, hunger, man, kvinna och så vidare. Och det är en kunskap som vi aldrig kan återvända ifrån. Det är en kunskap som för oss ut ur den här konfliktfria paradisiska tillvaron. Och det går inte att återvända. Så på så vis är ju liksom myten just berättelsen om en var. Ingen kan födas på nytt och återgå in i sin moders liv. Livmoder betyder just, eller paradis betyder litet inhägnat område. Och livmodern som det första paradiset där alla behov är tillfredsställda. Tyvärr har det blivit så att ordet myt har blivit för många människor detsamma som lögn. Gå inte på den där myten om råttan i pizzan. Och att det är något som är osant. Jag brukade säga till konfirmanden att en myt är en sanning som gäller för alla människor i alla tider. Att det är inte en sanning för länge sedan utan en sanning som gäller för oss nu. Och jag menar att man klarar sig inte i livet utan myterna. Man klarar sig inte utan att tolka livet i de här berättelserna. Och man undkommer inte. Våra liv är marinerade i olika former av myter, även om vi kan vara blinda för dem. Det är val om några veckor. Jag svär på att våra partiledare kommer dränka oss i mytiska berättelser om sin egen förträfflighet och sina partis förträfflighet. Mm. Och då menar du inte myt som lögn utan myt som... En övergripande berättelse. Myten kan ju startas på en massa olika sätt naturligtvis. Du har ju gett dig på någonting som man kan slå sig för pannan att du vågade. Att det fordrades ett väldigt stort mod och det fordrades ett väldigt stort tålamod. Och de två sakerna har du visat i den här berättelsen samt både den kunskap du har haft om liknande projekt och allt och sen naturligtvis den kunskap du har i att hantera språket och allt det här. Bibeln är ju inte en bok. Du har kallat det här boken i bestämd form. Och Bibeln, den här utgår ju från Bibeln, den här böckernas bok så att säga. Men Bibeln är först 39 böcker i Gamla testamentet och sen 27 böcker i Nya testamentet. Och de har du i början när jag läste så tänkte jag, nu börjar han från början och så går det framåt. Det gör det ett tag. Men sen kommer den stora virven och rör om alltihopa och det är då det blir riktigt, riktigt, riktigt spännande. Bibelns alla böcker är ju skrivna på väldigt roligt. Det finns mytiska berättelser, det finns historiska berättelser, det finns poetiska berättelser, det finns olika språk. Men ska du berätta lite grann om ditt förberedelsearbete för att ge dig på det här jätteprojektet? Ja, jag hade ju sysslat med de antika myterna på olika sätt tidigare. Och på det sätt som vi inom konsten ständigt gör, inte minst inom teatern där vi sätter upp de antika pjäserna och försöker söka på vad sätt de är meningsskapande för oss idag. Jag säger meningsskapande istället för meningsfullt. Alltså, om man säger meningsfullt då är det som om den redan har en inneboende mening som man ska låsa upp. Men meningsskapande, då liksom sätter man sig själv i relation till berättelsen och ställer sig i en dialog till den. Skillnaden med de bibliska böckerna är ju att dels det att de antika myterna är det ju ingen som tror på idag. De representerar en gudavärld och en världsbild som ingen tror på idag, medan de bibliska böckerna är centrala i väldigt många människors liv.
Men jag tänkte också att när jag började med det här så för 10 år sedan drygt och fördjupa mig det här, så var det ju också en hade blossat upp en konflikt mellan å ena sidan väldigt dogmatiska, ofta amerikanska högerkristna bokstavstroende å ena sidan, och en närmast förkunnande ateism å andra sidan. Och liksom bägge delar har ett missförstånd som jag ser det. Det är ju så att de bibliska böckerna kommer till oss på massa olika sätt, och vi har en tendens att blanda ihop det där. Dels kommer det till oss så där som du pratade om, adicken, i så som det traderas inom familj och kultur, att det är levande berättelser som finns hos oss. Det kommer till oss genom kyrkohistoria och tolkningstradition där. Och det vet vi att olika samfund kan strida kring enstaka ord på det mest, även genom historien, brutala sätt. Det kommer till oss som en sorts religiös urtext, som vi liksom, en sorts helig text som får ett eget liv i det att den hålls helig. Och den kommer också till oss som ett historiskt dokument. Och de här olika formerna som de bibliska berättelserna når oss har vi en tendens att blanda samman. Vad jag ville försöka var att liksom möta de här bibliska texterna, bibliska böckerna, i egen rätt och försöka just gå förbi tolkningstradition och kyrkohistoria. Man hör ofta när folk pratar om de bibliska böckerna ordet förförståelse. Det där är någonting som jag ogillar. Alltså, jag vill inte möta det med den här förförståelsen, så som man till exempel inom kristen tradition ofta läser Gamla testamentets böcker. Utan jag ville försöka möta det så öppet som möjligt. Sen hade jag ingen föreställning i världen om att jag skulle skriva en roman. Det är en sån idiotisk idé. Jag hade tänkt att jag skulle skriva någon sorts essäbok. Men det blev så därför att jag först gjorde en pjäs på det också. Någon annan pjäsen kom upp på Stadsteatern i Göteborg. Jag såg att jag måste sätta upp Bibeln. Och suckade jag lite och tänkte att nej, men det där har jag inte någon lust till. Jag kan den där storyn. Och jag liksom var rädd för det här som du nu talar om. Att man fallgroparna som finns så att säga. Att det är förkunnande. Man bär med sig förförståelsen. Jag fick den där pjäsen dels goda recensioner. Och dels hade jag kamrater som jag litar på som sa ja, men du borde faktiskt fara och se det. Och då gjorde jag det. Och blev otroligt gripen. Men jag var lite tveksam till också, vill jag verkligen den där upplevelsen, vill jag nu läsa den där boken? Jag hade en viss tvekan, det måste jag erkänna. Men jag hade inte hunnit många sidor förrän jag var glad över att jag snabbt hade kommit över den tvekan. Och jag tror att det handlar just om det du försöker säga nu, att möta utan förförståelse, utan det som riktig sann konst tar till uppgift är ju att visa på frågorna, att visa på var finns vi i världen, men inte tvinga på mig svaren. Utan svaren, det är något som händer inom mig själv. Jag tänker vidare utifrån mina erfarenheter och min förförståelse. Men konstens uppgift är inte att ge mig svar. Och det är jag beundrar dig för att det är en mycket konstnärlig bok. Det där kan man väl säga också på många sätt är mytens uppgift. Nu tog vi paradismyten som är ganska lätt att liksom se symbolen i. Men det finns ju andra mytiska berättelser som bland Bibelns böcker, som den om Abraham och Isak. Det är liksom en sorts mytisk berättelse som det inte går att ha ett färdigt svar på. Och ett svar som man kan så att säga nöja sig med. Det är någonting som man måste återvända till hela tiden. Hur ska vi förstå det att Gud begär av
en far att döda sin älskade son. Hur ska vi förstå det? Och det är också en uppgift hos myten och hos konsten att just vara den här ytan mot vilken man kan ställa en massa frågor, som ställer frågor till en själv och som man ställer sig i dialog till. Det här att det hela tiden finns ett skikt till och som gör att i olika perioder i livet så kan man också hitta olika tolkningsnycklar från Madicken och Elisabeth som leker Moses i vassen. Men de kan fortfarande som gamla gå tillbaka till berättelsen och de har fortfarande någonting att säga. Det finns någonting att tänka vidare på. Jag har varit präst över 40, predikat över 40 år. Jag har varit, gått tillbaka till texterna gång på gång på gång på varje söndag. Och vetat att jag måste knacka på dem så länge och så mycket så att de varje gång säger mig någonting nytt. Och annars blir mitt predikande meningslöst, åtminstone för mig själv. Utan jag måste gång på gång säga, vad säger mig den här texten idag? Det är viktigt att kunna gå tillbaka till boken. Du, de där fyra änglarna, de har du lagt in lite och ramberättelsen lite grann om mannen och kvinnan. Var det ett sätt att få ihop det hela eller säga lite om det? Berätta om de där änglarna. Jag skrev ju först en pjäs utifrån det som vi har pratat om. Och det där med änglarna kom väl utifrån det. Hur gör man? Gud är ju väldigt närvarande i de bibliska berättelserna. Men hur representerar man Gud på scen? Det kan man ju liksom, man kan inte ha en skådespelare som spelar Gud. Så enkelt är det bara. Det liksom är att förstöra hela gudsbegreppet. Däremot kan man ha tre representanter som också får representera Guds komplexitet. För de här änglarna har... den ena är en sorts representant för den skapande guden. Den andra är en väldigt motsägelsefull person som sen närmast blir den fallna ängeln. Och den tredje är den som liksom bär kyrkohistorien, kan man säga. Men de här änglarna får vi liksom följa genom hela boken på samma sätt som vi får följa två andra gestalter genom de många tusen år som boken spänner över, den här mannen och kvinnan som kan inte avslöja hur det är, men de blir fördrivna från den trädgård där den här gestalten som sitter och skriver boken arbetar. Och sedan möter vi dem som fripassagerare på Noaks ark och som flyktingar i öknen efter Moses och så vidare. Vi får följa dem genom hela berättelsen. Det var ju ett sätt att binda samman det, att ha en berättelse som vi kan följa hela tiden samtidigt som det händer saker hela som drar åt en massa olika håll. Den riktigt sammanhängande är ju skrivaren, alltså han som skriver ner gudsbild, gudfar själv. I Gamla testamentets gudsbild är ju egentligen en gud som blir vred och en gud som ångrar sig och ganska osympatisk ibland ur vår synpunkt. Din skrivare kan ibland sudda ut och det blir fel och det blev... Dessutom bråkar materialet med honom. Om man ska tänka sig att det finns en skapande... Om det ska vara meningsfullt att tänka på en skapande gud, så är det ju inte en skapande gud som är som en vetenskapsman i ett laboratorium som uppfinner saker och ting, utan... Ska vara meningsfullt att tänka på en skapande gud, så får vi tänka oss att det är en gud som skapar som en konstnär. Och i den kreativa processen så får ju liksom det kreativa arbetet ett eget liv som bjuder på motstånd och som
bjuder på inspiration, associationer, och som har alla som går in i en kreativ process märker att liksom det får ett eget liv. Och det är vad som sker också med den här skapande diktaren, som när den här gestalten skriver in i boken, så blir samtidigt det till en värld till utanför. Mm. Ja, Ingmar Bergman beskrivit ganska väl hur man ibland känner, du verkligen kom in någon med arbetsrummet på Fårö och liksom en gestalt växer fram som sätter sig i stolen framför honom och börjar berätta sitt liv, och sen när han är skrivit färdigt allting och den här gestalten går, så kan han en viss sorg och saknad liksom, att den här, hon går sina egna vägar och går sitt eget liv, och så är det i boken. Som jag sa, jag har ju varit präst väldigt länge och predikat väldigt mycket och betraktar mig som en mycket bibelkunnig person, även om jag inte forskat i exegetik. Så genom en mycket bibelläsning så kan jag mycket bibelställen. Och upplever så, oj då, nu är du inne på, det är den boken, jaha, nu är det Amos som pratar, eller jaha, nu är det, och liksom hitta de här olika bibelställena insmugna i din oerhört vackra poetiska text. Och jag är så glad att du inte har arkaiserat vårt bibelspråk. Du har använt hela tiden Bibel 2000, har jag en känsla av. Skulle du vilja säga någonting om ditt möte med vår nuvarande bibelöversättningsspråk och ditt språk? Ja, Bibel 2000 är väl en av de största översättargärningar som har gjorts i vårt land någonsin, tycker jag. Det är en fantastisk översättning som är enormt levande och rik. Och som också haft mod att möta ursprungstexten och inte tagit onödig hänsyn till det som har varit en del av kyrkotraditionen. Men det här med att, vad jag vill också med att den som inte är bibelkunnig och läser boken ska ha behållning av det, men den som är lite bibelkunnig ska just upptäcka det där som du ser, att även profeterna är närvarande, men de kanske är närvarande i en gestalt som passerar på gatan i en scen och säger några ord eller sådär. Att det är ju liksom, Bibeln är ju inte en bok utan ett bibliotek av böcker, och i ett bibliotek så rör man sig ju inte från A till Ö, från ämnesområde till ämnesområde, utan man rör sig mellan hyllorna och bläddrar här och bläddrar där, och det är så jag försökt förhålla mig till. Ja, det är jättebra bild att röra sig mellan hyllorna. Kan du inte berätta hur det gick till när du fick uppdraget att skriva pjäsen Bibeln? Ja, jag hade hållit på med att intressera mig för de bibliska texterna, även om jag inte riktigt, alltså som jag sa, jag hade inte tänkt skriva närmast en essäbok sådär. Min fantasi sträcktes inte längre. Jag hade hållit på ett antal år med det och läst lite teologi på kvällskurser och sådär. Och så var jag ute och köpte julgran för 5-6 år sedan. Och så ringde en dramatör på Göteborgs stadsteater. Och jag sa, är lite upptagen, jag håller på att köpa julgran. Ja, okej. Okay. En fråga bara. Ja, okej okay då. Ja, skulle du vilja dramatisera Bibeln? Ja, det kan jag göra. Och så var jag färdig. Men jag hade inte varit så lättvindig med det om jag inte hade just redan hållit på med de bibliska böckerna ett tag. Dessutom hade jag några år tidigare dramatiserat Dantes gudomliga komedi, som också är en mycket tjock bok och som spänner över mycket lång tid. I alla fall refererar till mycket lång tid. Den spänner bara över några dagar egentligen. Och innehåller en oräknelig mängd gestalter, så att, och det gick ju, så jag tänkte att det ska väl gå det här också. Sen är det ju en fråga man bara får en gång i livet, och den sortens frågor ska man alltid svara ja på. Ja, det är bra.
Är boken översatt till engelska? Nej, den är ingen som vill översätta den till något språk överhuvudtaget. Därför, vilket jag tycker det, ja, det är tråkigt av många skäl, men det vore väldigt kul. Jag är nyfiken på vad just en mer sån här fundamentalistiskt bibeltolkande tradition, hur de skulle möta en bok som den. Precis därför jag frågar. För att nu kommer den här boken ut i Sverige med på det speciella sätt att vi både väldigt sekulariserade och icke, ändå inte sekulariserade. Det finns på vad man menar, så att säga. Och ett ganska avskalat känslomässigt förhållande där man, grundregeln är ju tänk och tro och tyck vad du vill, bara du inte skadar någon annan. Och att det finns en stor frihet i det. Men det är ju många länder den friheten absolut inte finns. Det är ju fasansfullt vad som händer i vår värld just nu. Du får inte tycka och tänka och tro vad du vill, utan du måste formas i en speciell form, annars så skär vi halsen av dig. Och det är därför som jag undrar, är det här en del av den, vår demokrati och vår frihet, att man faktiskt kan ge ut en sån här bok? Ja, det är möjligt att det inte skulle gå i så många andra kulturer. Och samtidigt är det där ett av de stora tragedierna med vår samtid, att den sortens religiösa fundamentalism, politiska fundamentalism, det är alltså en del religiös fundamentalism är ju politisk fundamentalism klädd i religiösa kläder, kan man säga. Men man ska ju påminna och säga att den sortens fundamentalistiska förhållande till är en ganska ny uppfinning. Det är liksom fundamentalismen på det sättet i en 1800-tals uppfinning. Du menar korstågen var det inte? Nej, för korstågen var ju, alltså då hade vi ju inte ett alternativ. Sedan upplysningen har vi ju ett andra tankefigurer som vi kan gå in i, eller hur? Under korstågens tid så var ju den världsförklaring som kyrkan representerade var ju så som världen såg ut för de flesta människor. Och men hotet att Mohammedanerna, som man sa, ja, på den det tiden, konflikt mellan olika kulturer. Skulle korstågen vilja återerövra Jerusalem till varje pris, och ska men den, gärna halsen. Den sortens bokstavstrohet som vi ser idag uppstod väl i mitten av 1800-talet, kan man säga. Mm. Sen har naturligtvis det skett hemska dåd i många religioners namn, och man har hanterat de religiösa dogmerna inom kyrkohistorien på ett sätt som är förfärande när man tittar på det i backspegeln. Mm. Men alltså just den här sortens fundamentala bokstavstrohet, det är en ganska modern företeelse. Mm. Och du tycker inte att 1600-talets inkvisitionsdomstolar, jo, självklart, att det har en släktskap med det som händer? Att det har en släktskap, så är det tveklöst. Ja. Så är det tveklöst. Men och på 1600-talet börjar ju också efter renässansen en ny möjlig världsbild. Men den som då inte, den som talade om att jorden var rund, ja, satt illa till. Ja, visst är det så. Ja. Fast det har på många sätt mera med liksom kyrkans dogmatik att göra än med förhållandet till de bibliska texterna. Mm. Oh, det är klart. Ja, men det är väldigt lätt att man blandar ihop kyrkans tolkningstradition, hur den gestaltar sig, med hur vi gestaltar, hur vi tolkar de bibliska urkunderna. Det är en väldigt stor skillnad med det. Jag tycker det är intressant. Man tänker sällan på det. Har du fått något gräl i Sverige från alltså brev eller mejl, eller där man tycker att du har betett det hediskt? Nej, inte så mycket faktiskt.
Jag kan tänka, det kanske är så att de som är riktigt bokstavtrogna, de läser nej. Bara en bok. Nej, men det är naturligtvis så. Den senare delen av boken handlar om Nya Testamentet. Och där när jag kom dit och trodde först, liksom, vi ska inte avslöja för mycket för det finns ett spänningsmoment i det hela. Men att man, liksom, när jag började läsa om döden så tänkte jag, då slutar det här då. Ja, och det kom inte med och det kom inte med och det. Men, ja, det man kan inte få med allting. Ja, men sen kom det allt eftersom. Det måste varit med kreativ process det här att du vände upp och ner på allting och vispade runt på ett sätt som till att börja med ser väldigt ostrukturerat ut, men ändå så fick du ihop det till någon sorts struktur. Ja, man kanske ska avslöja, för vi kan avslöja så mycket att den Nya Testamentets berättelser berättas baklänges kan man säga. Men det hade att göra med att jag absolut ville att boken skulle sluta med att ett liv blir till. För det är vad jag tänker mig förenar hela den liksom religiösa erfarenheten, så handlar det primärt om det här att vi förfogar över väldigt mycket i vår existens. Men det faktum att vi finns till är den sak vi inte förfogar över och aldrig kommer förfoga över. Och det är det som är liksom grunden för all religiös erfarenhet. Att det är liksom en religiösa uttrycket är en gestaltning av just det. Att livet finns. Det är det vi inte förfogar över. Vad vi än tror på så är det inte någonting vi rår över, det blotta faktum att vi finns till. Och när du slutar med en födelse så är det också ett slut som innebär ett hopp och en förväntan. Och vet inte, det är ingenting som är så hoppfullt som det nyfödda barnet egentligen. Ett tecken för hoppet. Har du lämnat boken eller vad håller du på med nu? Jag vet inte. Nej. Jag är liksom lite... Jag har flera olika projekt. Jag vet inte. Vi får se. Jag är inte inne i något sådär riktigt, tyvärr. Jag vacklar mellan olika saker. Men jag har för många projekt som jag vill göra. Det är aldrig bra. Mm, bra. Vad är det som, efter det här stora Bibeln och boken-projektet, vad är det som finns kvar hos dig som du känner att det här kan jag inte lämna. Det här påverkade mig så mycket så att det finns kvar in i nästa arbete. Jag kan ju inte skriva en sån här bok, men jag skulle vilja återvända till Jesusberättelsen på något sätt. Det ska jag vilja göra. Det ska jag inte göra nu. Men vad framför allt den erfarenhet jag har burit med mig och som liksom var det som var grunden också i projektet, att som jag sa, jag kom från det här med att ha sysslat med antika. Jag hade skrivit på 90-talet en roman som utspelade i Stockholms samtidigt Stockholmsmiljö, men där alla gestalterna byggde på antika mytiska gestalter, att jag ville liksom närma mig de bibliska texterna som är så centrala delar av vår kultur, alltså de olika sätt som vi kan möta de bibliska berättelserna. När jag pratar om det här med du pratar om, du slår på barnkanalen och där är Moses i vassen på något sätt. Alltså hur vi än beter oss så undkommer vi inte att korsa de här vägarna på något sätt. Och så kan vi följa dem en lång tid på vägen, kan vi gå någon annanstans. Men att ha den liksom, skapa en levande relation till det som ändå är, vad vi än tror på, en central del av vårt arv och vår kultur. Det är ganska viktigt, har jag upptäckt. Jag har ju en viss sorg över som präst att vi har så svårt att förmedla berättelserna till nästa generation. Att liksom bara kunna leka Moses i vassen, att veta överhuvudtaget vad berättelsen handlar om, att kunna tolka vår konst, kunna tolka, och i det ligger egentligen inte det här på något, att jag vill göra människor till kristna, utan att
just känna en sorg över att vi håller på att förlora kulturarvet. Tror du att det kommer vända? Eller har... Vi lever ju i en kultur som är väldigt konsumistisk och evenemangsinriktad och sånt där. Det vill säga att man vill konsumera saker för stunden. Men alltså vad kyrkokonst och kyrkohistorien står för är ju liksom en sorts annan form av kontinuitet. Och som finns i även i högsta grad i liksom andra kulturtraditioner, i sekulära kulturtraditioner. Men där liksom vårt konsumistiska perspektiv fragmenterar det på ett väldigt olyckligt sätt. Nu blev ju Bibeln en publiksuccé i Göteborg. Berätta om vad som är på gång nu med Bibeln, din pjäs. Ja, den har premiär här i Stockholm på Stadsteaterns stora scen i slutet av november. Men då blir det en helt annan uppsättning. Vem ska sätta upp den? Åsa Kalmér ska sätta upp den. Och ja, det blir... Ja, det är en sak med att vara dramatiker. Man vet aldrig hur det blir. Nej. Men det är en rolig sak också. Men det är... Ja, det blir spännande. Ja, jag gläder mig mycket åt det. Så det får ni bevaka. Jag är glad över att ha blivit ordförande här i Sigtuna stiftelsen, för att den här institutionen här har betytt mycket för mig vad det gäller konst och kultur. Eller att ett centrum för konst och kultur och gränsöverskridande möten brukar vi ofta säga att det är. Och en person som har betytt mycket för mig och som har varit grundläggande betydelse för Sigtuna stiftelsen, det är Olof Hartman. Han var direktor här i 22 år. Och han brukade ibland fnysa åt verkligen att man... sjukhus har man råd att bygga, men konserthus har man inte råd att bygga. Alltså hans förhållande till konsten och att man behövde konsten för att överhuvudtaget överleva. Att det var lika viktigt med de konstnärliga poetiska uttrycken som att man har mat på bordet. Att man överlever inte utan det. Nu ska vi strax runda av och ni ska få möjlighet att köpa boken. Men den bok som Alf talade om, som jag just har gett ut, som heter Vanmakt och allmakt, som har Olof Hartman till inspirationskälla. Det är en essä om Olof Hartman och sen är det 30 texter som är med inspiration från hans texter. Och den finns här också. Nu lämnar jag ett litet avslutningsord till dig. Vad vill du? Jag får nämna en sak bara. Apropå boken. Eventuellt. Sven David Sandström vill göra en opera på honom också. Men vi har inte hittat någon form för det där. Eller liksom någon förutsättning. Ekonomisk förutsättning. Men det vore naturligtvis fantastiskt. Men det var en helt annan sak. Du säger... att Hartman menar att det var viktigt att stödja konst och kultur. Det där är faktiskt också det som man kan säga en del av min idé med det här projektet, att just visa på det viktiga att ha den här levande relationen till det konstnärliga och hur viktigt det är för vår överlevnad. För 25 år sedan när datorerna var unga så hade jag ett litet enkelt dataspel i en dator där man skulle handskas med jordklotet, och så när det blev dåligt, när folk svalt, så skulle man satsa på jordbruk och så stoppade man in några poäng där, och när det blev för mycket brottslighet så skulle man satsa på polisen. Och så kom det upp en ruta så stod det så här: mänskligheten upplever livet som outhärdligt. Stöd konst och kultur. Och ja, det är väl sant.
Ja, det var väl typ en slutord, och jag skulle säga böckernas bok lever, och Niklas Rådström har hjälpt till med det. Tack ska ni ha.